Och i ötlunsen här om man snackar om homosexualiteten och allt det där. Hvis det blir bara till min mening och möter tunar mening och vad det är följde och ditt och datten. Ja, så är man bara här. Men till så är man bara till vårt för argumenter man kan skava sig samman. Men till inte här är här som är stante. Alltså jag tycker vi har god och jag tycker vi har bibeln. Och hon säger mig till klart alltså i första Mosebok 9, Domarboken 9. Första Mosebok 9 tar ej god Sodom och Gomorra. Och Domarboken 9 tar här är också onaturligt. Och så är det och 3 Mosebok 20 här säger Herren god att det är anstigt ta med det samlar vi annan man. Och på inte att han har säger att det är också anstigt ta med det samlar vi djurs. Det lyckas anstigt. Och i Romarbrevet 8 säger han till att han lyser kvann vi människan för att han är något god och vänder sig för Herren vill inte innehalta han i sin kundlöjka och så får han tillbe till ävnesliga och så fäller hon ner att djuraliga och så får konar göra sig homosexuella och männer göra sig till homosexuella och så var så från vätten så kommer han längre rätt av öron synton och så säger han till att det som gör det att det är verkligt dig. Ja, men till lyserösten kvui Herren god har valt att öja bojenar Sodom och Gomorra. Han säger till vår syntistäger och han lust så får vi en analysning av vad jag kvirar sig här. Två enklar kommer in här att hala lott och döter han sig ut ur bojen och alla männen och i bojen för kvarjon heras hatten i bojen kommer här och vill du känna toys. Vill du känna dessa männer och till ett bibelskt uttryck till mäster här samlev och vi. Bojeren var given till samkynt. Till bojeren var given till homosexualitet. Och Herren återigen. Och ta vare lyckas som till och i sista tog, ta säger Bibeln mer. Det ska vara blivit lyckas som det var point och Herren åtte Sodom och Gomorra. Och point och syndaflåna. Man ser att det var vidskiftene ta. Och det är den enaste grunden till att är emot det som tänker här. Östen till att 4 Korint 6:9 säger mer till att de som missbrukar sig själv vi mankine de arver inte kongadöme Guds. De kommer inte till alltså. De som djävar sig ut i hatta. Det är en tillgång. Du öppnar för dig. Du börjar pröva det av och du djävar det ute. Är påståendet till att öjnukvör kan bli homosexuella vi att djäva det en chans. Vi att pröva det av eller sånt där. Ja, så har du långt till näka som du har givet plats ut här. Och hvis det är plats ut här och du praktiserar det, ja men så är det som du har själv gjort det till. Och att det är anständigt. Ja men Herren säger att det är anständigt. Att det är synd. Ja men Herren säger att det är synd. Och det som ger oss lukt, det är arviske kongadöm i himmens. Ja men det säger Guds ord. Och det bär ut från tog att det har mina meningar. Och inte kommer säga till att du är en kristen tryggvante och du skrottar biblarna. När skrubb av det där. Du är inte kristen, du är inte tryggvante. Och en tryggvante tror av Gud och han kan bara vara tryggvante via tryggva tog att Bibeln är Guds ord. Och han är bara frälstor hvis han har tidsi vid Guds ord. Så är han giten av Guds ord. För Petrus brev säger man det. Vi är giten av Guds livande och värande ord. Ja. Det är det. Och kvärt onkel kan argumentera vi ja man hick vid har funnit ett klipp av en väggare som springer på annan vägg. Det säger man inte alltså. Det säger man inte alltså. Jag må lycka att säga till
Jag har snackat med män som har haft sig och ett mannaminne. Tar så inte att här. Och om att det kan komma fyra öjna händingar för jag lät så färd alltså. Men du kan inte avvisa att jag här bara simpelt en homosexuell alltså. Två väckrar tar bara till att göra inte annat. Nej, att det näka som ett undantag. Och hade ett undantag. Och att du kan alla till onaturligt och emojande chatoj som ska stanna för alltså. Stanna framför alltså. Otroligt emojande och ta finna sig ju alltså. Att han som hannor ska få en annan hanno på sig överhuvud och så ska han låta som han är en hån. Det att det kan bara vara en etter Herman och en etter Äpping är tyvärliga. Det då skalt dörnäst. Det då skalt dörnä förstanda att heter inte naturligt. Heter inte gott. Absolut inte. Absolut inte. Jag ska säga där att jag stänker inte en gång en feberstock upp i anus. Nej. Jag har ångkant och jag kan inte fördreja det. Han får under armhålorna ett långt ärstand, alltså. Ja. Och man får oss feberstockar som man kör in i munnen. Jag har aldrig vilja haft det näka som helst upp i anus, alltså. Och långt förbränt är det så. Ja, det är så duntrande och naturligt. Försören, varst du inte av till att du skjuter kökna anus? Varst du inte av till det som anus tjadar till? Jag får behandla anus som tjänskakne tja en arkon och ta är man bliven ding-donk alltså, ding-donk blipp flötlinja det är akkurat vad man är alltså och till en så fel skam att du skulle inte tåra sakta det skulle vara så sussa nyer och tröst in i skapet och det skulle dö in i skapet det skulle dö som kan fylla skammen det är att det skulle bara dö ut alltså. Det har det ankasten hemma är framälska hatta och låtja för häson och trytta hatta, trusta det och reklamera det och göra det flott. Att det är skojtbojt. Det är klicka er dit. Hvis du trusta och uppreklamera till att en hannor ska ha sex vid öron hanne så är det bojt. Det är då bojt. Det kan inte ge någon annan än lörst på feberstocken och inte annan. Lörst på feberstocken. Och en grulja snjattlarött. Och ett ontal gångule. Ja, men han är väl lagt sig självan. Till akkurat för att han hävor alltså. Och jag hoppas att som klipper någon här som en väggror kom till att leipa på en annan väg. Tar var gott nog vaxner. Men jag sa bara till att han som står framför han var sera eimuktur. Han sa sera förvirrad ut i hötten. Han sa faktiskt, ja eimuktur, kränkavor. Och till kvart att det är eimukting och kränkning, att det är skam, att det är anstikt, att det är sint. Och god säger mig till att ger du dig oj hatta så färst du inte till himmels. Jag så bara ett plats efter till den galle. Det är helvete. Helvete. Men alltså den inte de snackar vi folk som ävnoktar god och ävnoktar Guds ord. Det är långt färn efter nio efter det som stian här. Trinvois tyvärr bara långt nio. Men att det är det som indikerar uppenbart efter Guds ord så är det märke. Hade märke. Tar folk för den skiljas du vill uttryck vid långa banor och allt det här. Det är öjliga ringt. Men så färre det 8 stil långkor och det är homosexualiteten. Och ja, men så kommer det nästa och det är alltså djura sex. Det är det nästa. Och här är det långt att komma till i Holland och Danmark. Här som alltid är bara färdig av hundan till. Jag säger det kun bara till att vräka det god så färre det skramblande nyer. Ja, så kunde det här tycka flotta telefoner och tycka bilar och gigantiska hus i havnen och kapavn det vill jag ha. Men det där är bara den stotta tog
Og tutjen flikkvast det, Arne vid av så det 76, og Arne vid av så det bare sjuk, og så skulle det dodja. Og jeg skal si der til, at du først framfor en stora kvita trauno, her sitter en gigantisk mævor, og du kommer piper her, og han kommer at be angelen leta bøkene opp, og spyr om ditt navn finnes du livsens bok. Og hev du liv i hæsson, hev du forsvære hatta, så det lykka mykje kvært du erst, haksta rattar dømar. Lagmævor, borgarstjaurer, edla politikere, edla politistor, edla riksombud, etla journalistor, det lukka mykje kvært og varstgale. Stendet ut navn ikkje ta skriver Lufsens bok, så tekur høvesangelen og heratoppen av der. Og han heiva det ut i eldsjekven, men du skrutjar og høylar og øyler, og du kommer brenne her og jadlar ever, du brenner ikkje opp, du dorst ikkje, du kommer pøynast og øyla og øyla og øyla. Det kan du kommer altså. Så du altså avværet av mer, så du har en avværing av det hentor. Det altså sannhøyt, jeg vet det. Og jeg tog brølhjertet der. Jeg brølhjertet. At det anstikkelig til hva det evnaturlig og skøyte bort til hva det altså. Skøyt hamrande kukk bort og gjøtte noen. Vi lost jo av feberstårsen. Gjer det så vel. Tid om til at det kommer færre i helvete for den øyneste øyneste.